Då kör vi igång med dagens sista räkneexempel. Och då har vi följande uttryck som vi ska multiplicera ihop och förenkla. 8x gånger parentes 6 minus x, slut på parentes, minus parentes 4x minus 3, slut på parentes, gånger parentes 5 plus 7x, slut på parentes. Och när vi gör det här så får vi vara lite noggrannare, men det kommer att gå alldeles utmärkt trots att det är många parenteser att göra det här. Bara vi har lite koll på vad vi pysslar med. Så vi gör den första multiplikationen. Och då tänker vi oss att den här 8x ska vi multiplicera med först 6. Och sen ska vi multiplicera den med minus x. Så minus 8x gånger x. Då har vi tagit första parentesen. Skriver minus, får fortsätta på nästa rad här då. Nu behåller vi parentesen trots att vi multiplicerar ihop det här eftersom det var ett minustecken framför. Och då tänker vi så här. 4x gånger 5. Och sen har vi 4x gånger 7x. Eftersom det är plus där så skriver vi plus där. Nästa term. Minus 3 gånger 5. Och minus 3 gånger 7x. Stänger parentesen. Det här första som vi räknar ut, första parentesen, det blir då 48x av den, minus 8x upphöjt till 2. Skriver minus, fortsätter behålla parentesen på det här. Och så tar vi då 4 gånger 4x gånger 5, det blir 20x, plus 4x gånger 7x, 4 gånger 7, 28, och så x gånger x, x upphöjt till 2. Minus 15, minus 21x. Vi kan då fortsätta här att förenkla inuti parentesen. Så vi skriver fortfarande 48x minus 8x i kvadrat. De här två låter vi bara vara. Minus, behåller parentesen. Och då kan vi räkna ut 20x minus 21x. Det blir minus 1x. Plus 28x upphöjt till 2 minus 15. Då har vi liksom förenklat så långt det går tills vi kommer till parentesen. Och då har vi det här minustecknet vi ska tänka på. Vad gör det med tecknen inuti parentesen? Så vi har fortfarande 48x minus 8x upphöjt till 2. Sen har vi minus och minus ger plus x, för det är 1x. Samma sak där. Minus och plus ger minus. Och sen har vi minus och minus som ger plus. Då ser vi att vi har två termer med x, två termer med x kvadrat och en konstant term. Då lägger vi ihop dem. Så vi tar då 48x plus x är 49x. Minus 8x minus 28x blir då minus 36. X upphöjt till 2. Och sen har vi då plus 15. Och då har vi förenklat den här. Och då är vi faktiskt klar med parentesmultiplikationen för den här gången.